Ja, det var ju nog... Jag vet att NK ligger bredvid. De har ju ett NK där också i Göteborg. Ligger det bredvid? Ja. Nordstan heter det. Nordstan. Fiskar eller kom du på? Nej, jag kom på själv. Ja. Jag tänkte, det var ju något med stad. Nordstan, och så att det heter Stockholm då? Vasastan, men det är ett bostadsområde där. Så att, mm. Eller en stadsdel. Filma dig, ja. Jag tänkte så här. Jag tänkte, undrar om märken, tänkte jag.